God morgon hörni och välkomna till Miami Vlog nummer 6. Det har varit en helt ljuvlig morgon och jag gjorde mig en kaffe. Jag har suttit i solen. Men det har varit helt så här varmt men inte för varmt. Så jag kunde sitta i mjukisbyxor och bara dricka kaffe. Och inte ens hålla på med telefonen så mycket utan bara lyssna på typ naturens ljud. Och ni ska följa med på dagen som ska komma. Dagens planer är att vi ska gå till stranden idag. Och det ska bli så mysigt. Det är så fint väder. Smörja in mig massa. Kanske köpa mer lunch och äta på stranden. Och sen ikväll ska vi på middag på ett ställe som heter Pubbelly. Som är en av Fays favoriter tror jag. Så att vi ska testa det. Och det ska bli så nice. Och bara ha en jäkligt trevlig dag. Alltså de här mjukisbyxorna är så sköna. De går ner till marken. De sitter supersnyggt. Och så är de så sköna att bara gå runt i. Stort tips. De är från NAKD. Som är jäkligt nice. Så nu ska jag lägga mig där. Och bara njuta lite till. Innan vi vaknar och vi drar på stan. Alltså face looking like. Jag säger alltid att hon ser ut som en Disney-prinsessa. Men hon gör verkligen det. Du ser ut som en animerad, perfekt Disney-prinsessa. Kom vad bra det går för mig att prata. Okej hörni, nu är vi på Antibich, eller bakom er i bilen. Jag ber verkligen om ursäkt av att det blåser, för det blåser jättemycket. Men det kommer därför också vara perfekt och skönt att ligga på sanden när det blåser. Jag får låna Fejs bikini, ha lite sancho och Fejs skanska här. Så nice. Då känner vi ready. Nu ska vi ligga på stranden och sola lite och ni ska få se. Jag hoppas att vattnet är lika blått som läsen. Så häng med! En dag på stranden. That's what a tourist would say. Men jag är ju en turist. Ja, exakt. Jag ser inte att vattnet är blått. Det är väldigt blåsigt. Jo, man ser att det är blått. Nu ska vi se. Puss! Ska vi promenera lite på söndag och se hur vi sätter oss. Sen så gick vi 2 meter och bara, vi sätter oss på här. Kolla, det här är vår location. Här är vattnet. Beautiful. Det är mycket såna här vindsurfare idag. För det är så blåsigt, så jag fattar att de lever sitt bästa liv liksom. Sen så här ser det ut. Så det här är vår spot. Det har varit liksom molnigt men ändå soligt, så det blåst så himla härligt. Så det liksom har inte varit för varmt. Och det har ändå varit UV-index 8, så man har ändå blivit brun liksom. Och jag sa det till mig, jag känner mig så brun. Men hade någon sett mig hade de inte tänkt så här, oj vad hon är brun. De hade bara tänkt, gud vad hon är inte lik blek. Men alltså kolla, jag har inte fått färg. Men så är det härligt, det är någonting att fira. Men nu ska vi snart få köpa lite lunch på Kent Express som ligger precis här. Äta lite hemma hos Fay. Och sen så ska vi bara sola lite mer, enjoy. Och sen ikväll har vi middag. Det ska bli så mysigt. Kolla på det. Ser man det blått vatten där? It's very cloudy right now. Ja. Men det är härligt i alla fall. Så det var natten ifrån The Forum. Så det här är Carrot Express och de har så, allting så super healthy och de har så mycket goda grejer. Min favorit är deras liver wrap som är grilled chicken breast, avocado, quinoa, kale, jack cheese och basil pesto, delicious basil pesto med en lime och cilantro sauce.
Så att det har jag beställt och ni ser, de har bara så mycket gott. It's super nice, oj förlåt, den där i vägen. Sen beställde jag en färskpressad apelsinjuice som de har gjort i sin sån där maskin. Och en carrot cake, för att de heter ju Carrot Express. Och Faye sa att deras carrot cake är jättegott och jag älskar carrot cake. Så jag är så taggad. De håller på att bygga om här, så det kanske inte är den mysigaste platsen att filma på. Men den här juicen, alltså, ni vet hur mycket jag älskar färskpressad apelsinjuice. Jag dricker alltid det på sommaren. Man vet god, de måste smaka fin. Sen, jag är lite hungrig. Jag väntar på min wrap. Jag tänkte att vi ska ta en bite från carrot cake. Bara tjuväta lite. Inte för att du vet hur det ska gå till, men... Wow! Jävlar, vad god det var! Jag har typ ätit dessert varje dag. Det är så kul att testa olika desserter. Och jag är en riktig sucker för carrot cake, och den här var magnifik. Så vi ses där hemma när jag har lite mer mat. Jag hoppas verkligen att ni kan stå där utan att hela kameran trillar. Det är jag lever lite on the edge. Jag tänkte göra en mathal. Den här såsen, lime cilantro, är så otroligt god. Och idag tog jag den som jag sa fast med falafel. Och alltså, oh my god hörni. Kolla på den wrappen. Vi ska få med när jag tar mitt first bite. Så häller man på liksom, för varje tugga så häller man på mer sås. Nu ska vi hugga in. Så nu ska jag sitta här, äta min wrap, dricka min juice och bara enjoy. Vi har bra låtval, Faye! Hej! Hej! Åh, kitten. Det är sista middagen ikväll. Tråkigt var Faye. Ja, du lämnar imorgon. Men vi ses på fredag. Då har vi bokat restaurang på Chinese Tuxedo. Så vi matchar idag. Det är lite kul. She forced me into this. Ja, okay. Det gjorde det. Vi har lite matchande set, kostymset. Oh, cute. Silke set. Alltså så fint. Jag måste visa ditt set så att man får se hur det ser ut. Nej, vänta, jag måste visa ett andra hållet. Det var dåligt ljus. Hey, look at me beautiful face. Wow, alltså så snyggt sätt. Beautiful. Wow, så. Alltså wow, beautiful. Vi matchar verkligen. Jag vet, I love it. Så, ni har sett det här sättet, alltså jag lovar att flera tusen gånger med den. Alltså, blir bara snyggare och snyggare. Flera tusen gånger, men alltså den är så användbar och ryggen är magisk. Sättet är jättefint. Alltså verkligen så jävla trevlig. Man kan klä upp och klä ner. Jättefint mysigt. Very functional. Och nu ska vi till, vad ska vi på för middag? Vi ska till Pubbelly. Pubbelly, och det är very casual Japanese. Asian fusion, Japanese fusion kind of thing. Och det ska bli så gott. Vi är taggade. Så jag kan bara häng med. Fast man ser inte att vi har fått färg. Vi ser ju jättebleka ut. Det är för att jag har ljusinställning. Vi kan, vet att man kan mörka här, så vi ser bränder. Oj, vad bränder vi är. I mean, that doesn't help. Men vi är taggade på mat. Hungrig. I mean, I don't know about this angle over here. I see the horizon for you and me, and it's looking brighter. Don't always speak, no matter the distance, we'll be fine anyway. So just keep on walking. This is our dinner location. We're very excited to eat some sushi. Började med en liten kolla. De har inte kolla zero. Det suger verkligen. Men det är en diet coke. Här är dumplings med tryffel, parmesan och corn tror jag. Alltså, det ser så gott ut. Okej, ni som har sett Emily in Paris. Alltså han ser exakt ut som Lucas. Alltså i Emily in Paris. Det är crazy. Han som jag skrev med på Instagram, ni vet om ni har sett den här. Jag skrev ju med han i Emily in Paris, det är mitt största stolthet. Men kolla vad lik han är, det är helt sjukt. Thank you. Oh, wow. Det är nästa. Lax and shrimp in that yellow tail. Oh, yummy. Här är nästa, den heter Heat Roll, det är spicy tuna.
and then we were like, let's order more. Okay, like, crispy tuna, like crispy no. Big guy tuna, alltså crispy rice med tuna, förstår ni gott? Men de här rollsen ser helt sjuk ut. Det är quinoa rolls. Hey, thank you. Thank you. Yes. Okej, så det här är en miso chocolate pudding typ, eller jag vet inte, cake. Och där är en matcha cake med strawberries och jag vet inte, vi får smaka. Det blir jättegott. Det ser väldigt spännande ut. Det ser lite ut som spice cakes. Okej, vi har precis ätit middag. Det var så gott. Väldigt skönt att det var lite mer chill middag. För vi har ätit mycket på lite mer fancy ställen liksom. Så det var skönt att ha lite kontrast. Och nu ska vi hem, kolla en film. Och sen imorgon så tänkte jag gå upp på en tidig promenad. Jag hoppas inte jag lovar er för mycket nu. Jag hoppas att jag faktiskt gör det här. För att solen går upp 7:30. Jag tänkte gå upp när solen går upp och gå vid stranden lite. Promenera lite. Så jag tänker att ni får hänga med på det. Så nästa klipp ni ser kommer vara mig på morgonen när jag promenerar. Hoppas jag. Vi hörs imorgon. Morgon hörni, kolla vem som made it. Jag är skittrött som man har ögonen. Men kolla, det blåser jättemycket, jag ber om ursäkt. Kolla vad mysigt, det är ish soluppgång. Men jag ville egentligen inte se soluppgången, det kändes för klyschigt. Jag ville gå upp när det är morgonljus och promenera längs stranden. För att stranden här tycker jag är så fin ändå. Och speciellt när det inte är någon folk. Så att jag tänkte att ni ska få hänga med på min morgonpromenad. Och så ska vi ha det jäkligt mysigt tillsammans. Det här är min lilla promeneringsoutfit. Och jag har absolut flip-flop på min promenad. Och det är för att jag glömde träningsskor hemma. Så att häng med på min promenad. Jag ska bara vakna till lite. Så återkommer jag snart. Så länge kommer lite vackra bilder på Miami, 100 000. Så häng med. Och även en croissant. Det var jättekul, när jag beställde min croissant så skulle jag ta påsen. Och så tog jag påsen upp och ner så croissanten trillade på marken. Så jag bara, oh no, I dropped my croissant. Så tittade jag på hon som jobbade där och hon bara, så trodde jag att hon skulle ge mig en ny, som var lite snäll. Så hon bara, yeah, you can pay your new croissant now. Jag bara, okej. Okay. Men den såg så god ut. Ser ni? Den såg god ut, så jag tänker att jag ska smaka den. Kolla. Moist. Det finns liksom ingen bättre kombination än croissant och kaffe. Det är liksom som att de gifter sig med varandra. Så idag åker jag alltså tillbaka till New York. Jag tänker att ni kan hänga med på det också. Men jag åker en ganska bra tid. Så vi kommer åka härifrån typ 2:30 tror jag. Eller 3. Så att jag hinner liksom sola på förmiddagen. Det är nice. Och sen innan jag åkte till Miami så bäddade jag rent i min säng i New York. Så att när jag kommer hem kan jag ta en lång dusch och bara sova. Så var skönt. Men jag ska äta min frukost. Så hörs vi snart. Nobody does a tragedy like you and me. Cause we ruthless, cause we ruthless, cause we ruthless. Goodbye! Bye! See you in New York, ses om 4 dagar!
Oh my god, home, sweet home. Alltså, jag blir alltid så tacksam när man har varit borta. Och så alltså städade man innan man lämnade. Och så kom man hem. Jag har liksom renbäddad säng, strukta laknan. Alltså, åh vad skönt. Alltså hörni, jag insåg att på planet... Ja, här ser ni. Ja, här ser ni. Den här människan brände sig rejält idag. Och hade ingen aning om det. Förrän jag satte då på planet. Och jag tog upp min telefon. Bara slog en bild till mamma och pappa och bara, jag är på flyget nu. Alltså hörni, jag är jätteröd. Ser ni hur röd jag är? Jag vet inte ens om det syns. Men jag är glad att vara hemma. Okej hörni, alltså jag måste berätta vad som hände med min resa. Vänta. Åh nej! Oh my god. Jag vet inte om jag har sagt det till er, men oh my god, alltså jag är så röd, gud, det är så kul. Alltså jag har verkligen haft solprotection, ändå är så här röd. Jag hoppas att det blir ett barn. Min granne sjunger jättehögt. Och hon börjar alltid jättesent på kvällarna. Det är aldrig så här klockan 6. Hon börjar sjunga klockan 12 på nätterna. Svinhögt. Jag vet inte ens om ni hör nu. Nu är det inte så farligt, men alltså ni skulle ha hört innan. Och jag har varit så här lite skön, för jag bara, jag vill inte vara en ovan granne. Jag är... älskar att spela musik själv, så jag ofta musik själv. Men jag slutar alltid spela efter en viss tid. Och grejen är att så här, i de här lägenheterna i det här huset så finns det inte, vad jag vet i alla fall på den här våningen, så stora lägenheter. Och jag vet att det går liksom inte direkt på en fest här. Eller jag vet inte, i min lägenhet, jag vet inte om jag ens skulle kunna ha en fest här. För att det liksom, det får inte riktigt plats att ha en fest här, det är inte lämpligt. Men hon spelade alltså musik varje kväll klockan 12. Sen en kväll var jag hemma och sov. Och gick och la mig och allting. Sen vaknar jag av att hon spelar Olivia Rodrigo på högsta volym. Och jag vaknar inte lätt. Alltså alla som känner mig vet att jag är ingen, alltså jag är inte, alltså tungsover tänkte jag säga. Nej, men jag sover verkligen igenom allt. Alltså ingenting kan väcka mig. Men att jag vaknar av det, då måste ni fatta hur högt det var. Så då blev jag så otroligt irriterad. Då kollade jag på klockan och jag bara, klockan är 4 på natten. 4 på natten. Och hon spelar högsta volym på Olivia Rodrigo. Så då går jag till den här väggen och bara bankar och bara dun, dun, 2 gånger. Blir helt kraftigt. Och jag bara, oh, alltså jag kokade, gick och la mig sen. Och sen så vaknade jag och sen vågade hon typ inte sjunga på några dagar. Så det var typ ganska skönt för mig. Men liksom, jag, det kommer till en gräns. Jag tål mycket, men om du spelar klockan 4 på natten, då kommer jag bli arg. Och det var inte så att jag liksom klagat. Jag hade klagat en annan gång, det var varit otroligt skönt. Och så bankade jag och då verkar det inte ha hjälpt i alla fall. För nu är hon tillbaka med sin sång. I alla fall. Nu blir det som att jag sitter och klagar här. Men alltså det var jättekul. På mitt flyg experience upplevde jag väldigt roliga saker. Nummer 1. Det var en man som hade en väska för en pelikan. Som han gick runt med. Så han hade en pelikan i en väska. Där det stod watch out it's a pelican. Och så var det liksom alltså en sån här danger grej med en pelikan. Det var väldigt intressant att se. Nummer 2. Det var en tjej som hade en sovkudde med pengar på hela sovkudden. Alltså det var bara en massa dollarsedlar på hela sovkudden. Det var verkligen såhär motivation. Jag ska sova och tänka på pengar. Nummer 3. Jag hamnade bredvid en man som var kanske 30. Han hade en jättestor röd hoodie. Och ni vet de här armstöden man har. Det är ju lite fight med de här armstöden. För att det är verkligen så här. Det finns ett armstöd som man delar på. Och det är lite fight ni vet. Jag bara jaja whatever han kan få. Den andra är en man, han kan ta den. Jag har liksom satt ihop lite så här. Jag somnar. Vaknar. Av att han trillat mig. Han sover på min axel, den här mannen. Och det är inte så att han ligger så här lite gulligt liksom. För jag är så här snäll och bara, men han kanske kan sova där. Nej. Oh my god, sorry. Min kamera dog mitt i min historia. Men han satte sig upp och trillade och trillade och trillade. Det här är liksom en tung man. Så till slut, jag bara, alltså vad ska jag göra? Alltså jag var så här, vad ska jag göra? Så jag bara, lyfter upp honom lite snällt och sätter honom upp. Och då, thank god. Då slutar han trilla på mig. Men alltså kan ni fatta? Och jag bara satt där och så här, jag bara okej okay, men jag kan ignorera det. Jag kunde till slut inte. Alltså det verkligen heter det här. Liksom det är så här, jag är en stranger till dig. Och jag vet att du sover, men alltså bror, jag får ont i min axel. Åh gud, jag kan inte fokusera ändå, jag ser ett rött ansikte i den här kameran. Okej men hörni, jag ska avsluta den här vloggen. Jag är tillbaka till New York, eller till New York, i New York. Och jag är så taggad på allting som ska komma. Och jag kommer starta en ny vlogg redan imorgon. För så taggad är jag. Men tusen tack för att ni har tittat som vanligt. Jag blir alltid jätteglad och
självklart tacksam. Och så glad att ni tar er tid att kommentera. Jag försöker alltid att svara på era kommentarer. Men jag blir verkligen så glad. Så tusen tack och tack Faye. Tack för Miami. Tack för allt. Tusen tack i alla fall för att ni har tittat. Vi ses igen imorgon i nästa vlogg. Puss och kram.